Med anledning av det fruktansvärda massmordet i Orlando skrev pastor Stanley Sjöberg att nästan allt styrs av homosexuella värderingar. Och att om Pride-kulturen fortsätter så kommer den att provocera fram fler massmord. Kanske inte speciellt begåvat sagt och definitivt väldigt omdömeslöst sagt. Hate speech. Om man håller sig inom gränsen för vad lagen tillåter så borde svar på tal vara tal. Inte exkommunicering från den plattform som i praktiken har en monopolställning. Facebooks intresse är kommersiellt. De skiter i vem som blir ledsen. De agerar för att få en stor användarskara, för användarna är produkten de säljer. Jag tycker givetvis att Sjöbergs uttalande är fruktansvärt, men jag kan inte klaga. Jag inser att många tycker att det är fruktansvärt att jag tycker att man får driva med religion. Kanske göra en karikatyr av profeten Mohammed. Och nu när den kanske viktigaste kanalen för att uttrycka sig är en kommersiell plattform, måste vi givetvis underkasta oss deras regler, hur inskränkta de än må vara. Men vi måste också komma ihåg varför rätten att tycka, tänka och uttrycka sig fritt faktiskt är viktig. Och eftersom jag försvarar Lars Vilks rätt att driva med islam, så försvarar jag Stanley Sjöbergs rätt att missakta homosexuella. Det är trots allt inte speciellt svårt att hänga ut honom som fördomsfull och trångsynt.